Avslutet kommer, ja, den sitter på målreturen då. Ja, hon tar den, målvakten. Här kommer hon med bra fart också, det är Palmebollen. Skjuter också Palme, ja! Den tar hon mål. Ja, det är friläge för Uppsala! Där blir det mål! Det går dagens UNT. Kommer långt här också, hela vägen. Det är Ybel här, det är inte snäll. Det är ju Ybel mot Mårdvall för eventuellt 0-1 Uppsala Boys. Ja, den sitter i nätet. En bra slagen straff det där. Den är inte jättehård, men den är väldigt välplacerad in till stolproten. Och sitter ganska lågt också. Det är väldigt fina egenskaper. Jag har gjort någon match tidigare också med Skirö. För ja, 5 år sedan. Här är det 2-0. Ja, det är det. Det är 2-0. Det är Tore Ybel. Hon stänker dit den där returen. 2-0. Här har vi läge för Rättvik. Ja, kom. Nu kommer man också här i en attack. Avslutet. Ja, returen. Det är mål. Det är mål. Det är precis vad vi får Rättvik över här. Sista 10 minuterna. Och man vet ju att man är starka här. Med Tilda Berg slår in den där returen. Bollen kommer in. Skottet upp. Ja, det ligger där. Och returen. Det är ju otroligt nära. Får tiden att ticka iväg. Här kan ju målet komma istället. Upp. Det blir inte mål. Nej, bollen dansar på mål. Är det nu då? Ja, nu sitter den i mål. Nej, det är bortvinkat. Det är bortvinkat. Hanna Snell gör 3-1 eller 1-3. Men målet är bortvinkat av den assisterande.